oss här är upplägget för en enkel skirmish-match. Vi har 2 lag. I mitt fall bestående av lätt kulspruta, hagelgevär, 2 karabiner och 4 automatgevär. I Linus fall bestående av en lätt kulspruta, 2 figurer med närstridsvapen och pistol och 6 figurer med automatkarbin. Vårt enklaste scenario, Boss of the Hill, går helt enkelt ut på att den figur som är närmast mitten i slutet av varje runda får poäng, och vid 3 poäng så vinner man. Man börjar varje runda med att avgöra initiativet. I det här fallet så bestäms initiativet av den som inte fick poäng förra gången, och eftersom det är första gången så slår vi helt enkelt om initiativet. Märker kanske också att det inte är någon setup-fas, utan ens figurer börjar i en abstrakt låda utanför spelplanen och flyttar rakt in. När jag aktiverar så får jag antingen gå 2 gånger, jag får gå en gång och spara skottet, jag får gå en gång och skjuta, eller skjuta först och gå sen, och sen så är det ett par trixningar till. I det här läget så går min kulspruta in 6, får en markör för att ha gjort en action. Jag brukar spela gula som en markör, röda som 2. Och är alltså redo att hitta på saker när det är Linus tur. I övrigt så avancerar jag typer som trivs i närstrid. Så mycket jag kan inåt. Just eftersom de inte har räckvidd nog att bråka i början. Jag inser också att har snålat lite kanske. Och alla som har gått 2 gånger får då helt enkelt 2 markörer. Eller i det här fallet en röd. Hunden är special och har alltså 2 närstridsvapen speltekniskt sett. Så tar vi min runda. Ett vanligt move är 6 tum. Då har man gått mest, alltså gått 12. Sen är det Linus tur. Och då sätter jag mig genast och studerar brädet då. För att se om han är dum nog att sticka fram näsan framför kulsprutan. Och det som jag ser när Karl har ställt upp så här är att han har ju sparat sin lite tyngre beväpning på andra sidan brädet. I och med att han bara aktiverat en gång så kan han reagera på att jag kliver in. Så alla gånger jag kliver där den ser kommer han kunna skjuta på det. Och min egen lätta kulspruta vill jag ju försöka manövrera för att förhindra Karl från att kliva in. Och samtidigt inte ses av Karl så här. Så att jag vill ju gå in så att jag kan se så mycket som möjligt, men inte bli sedd på det vi gör och köper. Jag behöver också sån här. Då har jag ju gått in 6 och då har jag gjort en grundförflyttning. Då kan jag ju reagera i min tur. Dock så vet jag att Karl inte kommer gå någonstans för att den enda han inte har gjort 2 med är hans kulspruta. Så jag kan ju börja med att öppna eld på den här med honom. Ja, klarar du det? Jag tänkte göra det. Ja, det var sjukt. Japp. Vi mäter om det är 36 tum. Man får mäta i förväg om man känner. Det är 36 tum. Ja. Och jag vet utan till att kulsprutor har 2 skott på 36 tum. Linus slår 2 tärningar och vill ha 4+. Det blir en träff. Han slår om träffen för att se om det blir wound. Även det på 4+. Vi har tur. Han träffar, men han woundar inte. Eftersom han träffar, men jag inte dör, så får jag en aktiveringsmarkör i suppression, eller nedhållande eld på svenska. Eftersom min figur tycker att det är så tråkigt att vi får. Linus byter ut sin gula mot en röd för att visa att han har skjutit. Sen så avancerar jag med mina närstridsfigurer för att i skydd av terrängen kunna röra mig framåt objektet. Båda de har ju då 2 aktiveringar för att de rörde sig 2 gånger.
Bara det faktum att jag har en pjäs som siktar på det område där Linus skulle kunna kliva upp rakt mot objektivet gör ju att det kyler kanske ner hans vilja att springa i öppen mark mot kulsprutan. Ja. Så till skillnad från andra spel så måste jag vara aktiv under hela tiden Linus spelar och kan alltså inte ta en fika eller något sånt där. Så, då är jag klar. Rundan är slut och vi plockar bort 2 markörer för varje figur. Vilket alltså innebär att den som blev påskjuten förra gången här kommer att vara skraj den här rundan. Nu kommer den alltså få skjuta eller gå den här turen. Sen ska vi utvärdera vem som är närmast. Jag tror att det är ganska lika faktiskt. Jag är på 12 tum. Mitten. Jag är på 13 tum. Ja, då tar jag en poäng. Men i utbyte så är det Linus initiativ. Runda 2. Nu har jag massor av figurer som är oaktiverade och alltså får reagera på allt det Linus gör. Och om de står still och skjuter mot någon som går och skjuter eller någon som skjuter utan prioritet, då gör de det först. Och för att hjälpa Linus lite på traven så kan jag visa upp dit direkt i den karbinen. Dit i räckvidden på automatgeväret. Vi skriver i våra notes i spelet att vi gärna ser folk spela väldigt snällt och inte alls med den enorma tävlingsfokus som finns i andra figurspel. För så bra är inte figurspel på att tävla. Men man får förmäta i det. Man får förmäta, mycket man. Och här rör jag mig fram för att kunna reagera på om Karl går framåt med någon av sina närmare objektet. Och jag kan kolla att Linus har räckvidd hit ungefär. Så att täcker upp ganska bra. Mm. Så det här är väl någonting som jag upplever att många figurspel försöker göra, men det fungerar väldigt mycket bättre i det här i och med att jag kan spela genom dess runda, så är positioneringen någonting som blir ett viktigt taktiskt moment. Du är nöjd så, Linus? Jag är nöjd så. Då är jag inte. Vi börjar med att fresta ödet här. Jag tycker att jag ser med den där jag vill svara. Det gillar jag inte. Linus får svara som om jag vore någonstans längs min förflyttning, men jag avbryter aldrig mitt. Båda två. En tärningsstyck på det här avståndet. Som är över 12. 2 träff. Och 6-or. I det här fallet har jag defense 4. Så en 4 direkt. Jag får plus 2 i defense för att jag har cover. Och i det här fallet har jag då 6 i defense. Det innebär att det är klart och färdigt. Det jag har gjort då, det är att locka ur 2 handlingar ur Linus. Och min reflektion där är ju naturligtvis att i och med att han har defense så är det så osannolikt att jag kommer döda honom. Och det är bara 50-50 att jag skulle träffa honom, så jag ville garantera att jag träffar. Nu lyckades jag ju döda honom, vilket är ju en stor bonus. Sen måste jag då inse att det kommer att bli lite blodigt om jag ska fram och sno poängen. Så att jag väljer att försöka skjuta nedhållande eld då på Linus figurer först. Skjuter följaktligen med kulsprutan hit bort. Linus får nu välja att svara, men eftersom jag skjuter med 2 handlingar, Linus bara skjuter med 1 handling, så skjuter jag först i vilket fall. Jag tror heller inte att Linus har rätt. Jag tror inte att jag når det heller. 24 tum. Nej. Nej. Så jag skjuter mina 2 tärningar. Får en träff. Jag lyckas slå den där 6:an och få kill trots cover. Men annars så hade jag lyckats trycka ner figuren. Vilket kanske är det viktigaste.
eld från honom. Ja, då får man. Här ser vi Linus träffa. Men han klarar bara av en 4. Och eftersom det är grus i vägen när jag springer upp så har jag plus i defense. Han behövs en 5. Men jag tar suppression och hamnar här borta. Och Linus har även aktiverat sin kulspruta. Nu kan man se min strategi, vilket är helt enkelt att locka ur Linus så mycket skott som möjligt så att jag kommer fram och plockar poäng. Och då öppnar jag eld där. Och då missar jag. Miss. Här öppnar jag eld. Kanske har vinkel där. Skjut. Helt klart. Ja, visst. Frågan är vi inom 12? Ja, nej. Nej. Skulle den varit inom 12 skulle vi få 2 tärningar. Men nu missar jag. Då öppnar jag där. Fortfarande inte inom 12, va? Jo, det var inom 12. Och då är det plötsligt 2 tärningar. Dubbelträff. Och död. Klart. Det hävdar att jag har flank på den här typen. Och missar. Jag är nöjd. Rundan är slut. Och vi plockar bort. Den här gången kan vi se att det inte är någon vits att kontesta vem som är närmast. Jag plockar en andra poäng, men har ju samtidigt trytande förluster. Va? Så att vi kommer att behöva se huruvida Linus klarar att skjuta bort tillräckligt mycket folk för att kunna plocka de 3 sista poängen. Eller om jag kommer att kunna plocka 3:e poängen och ta hem det i 3:e rundan helt enkelt. Jag tog poängen, så Linus har fortfarande initiativet. Skott kommer. En tärning. Miss. Jag öppnar då eld på den. Hade jag varit närmare hade jag kunnat svara med då i min närstrid, men det kan jag inte göra. En träff, en miss. Och en. Den här. Träff. Men inte sänkt. Men här så tar ju Linus en action på sig att röra sig. Sen blir han av med den andra action. Så det blir inte roligare än så här. Så är det. Skott på. Ja, först. Ja, absolut. Skott kommer. Miss. Då är jag inom 12 från hunden. För 2, då är det plötsligt 2 tärningar. Miss och träff. Och miss. Då tar jag min närstridskille och stormar fram. Och då är det så att jag stormar hunden. Och då är det, ja, det är lite mer än 12. Eller lite mindre än 12 menar jag. Vilket är Linus närstrider är enkelt. Linus gör först ett move på 6 för att komma i position. Och sen så är själva närstridsanfallet ett move långt och placerar dig bredvid målet. Närstrid är relativt effektivt. Just nu så har ju Linus gått närstrid mot närstridsperson. Det här har vi tänkt att det symboliserar då en yxa regelmässigt. Men att Linus har 2 tärningar och hade fått +1 att träffa om jag hade varit oväpnad. Men det är jag inte. Och jag missar. Miss! Det var inte så bra. Tittar vi med andra här. Jag kommer fram hit ungefär. Så ja. 3 dit.
3 dit. Vad säger du Carl? Kommer jag fram? Ja, det får godkänna. Jag kommer inte komma fram, jag kommer skjuta dig på vägen. Men... Ja. En träff. Men inte sänkt. Mm. Vilket innebär att du stannar där och får inte roligare än så. Stannar där eller? Där, precis. Så. Och det som hände där var ju att Carl sköt med den. Eller? Den. Den. Yes. Och då får inte jag göra min sista flyttning in för att anfalla. Ja. Den här skjuter på din där. Ja, det var. Jag skjuter tillbaks om jag får, det vill säga om Linus missar. Och jag har handlingar kvar. Jag missar. Du missar. Där är en karbin. Jag har 2 skott på 18. Där. 2 tärningar. Oj. 2 träff i det här fallet. Ingen av dem dödar. Så Linus får alltså 2 röda av mig. Han ska sluta på 2 röda. Eller han får 2 från mig. Han får 1 för att han skjuter. Och så får han en röd för att jag ger honom 2 träff som inte dödar. Så. Du ska också få röd. Skjuter jag den. Miss. Så. Och sen så skjuter jag med kulsprutan. Den Där, gissar jag. Ja, precis. Ja, träffar 2 och skjuter ut. Ja, något är väl i vägen, eller? Tycker du det? Ja, tycker du det så... Ja, Ja, nej, men absolut. Men det var 2 träff. Ja. Det innebär att jag fortfarande spar ut. Så, då är rundan klar. Ja, tekniskt sett så är det nu min tur. Men jag har ju reagerat eller fått allt nedhållt på Linus runda. Hade jag haft bara en figur kvar som hade kunnat springa in och gå närmare så hade jag tagit sista poängen och vunnit. Men mitt lag är utaktiverat, vilket innebär att rundan är slut. Linus är närmast och stannar kvar i matchen med nöd näppe. Endface, vi plockar bort 2 överallt. Ja, den här skulle jag haft den också. Och här vid har ju jag då 2 röda, så då får jag bara plocka bort den ena, vilket betyder att den inte kommer få göra någonting den här omgången. Nu var det Linus som tog poängen, vilket innebär att det är mitt initiativ. Jag inleder naturligtvis med en uppgörelse närstrid mot närstrid. Ja, och jag svarar att jag vill slå tillbaka. I det här fallet så har jag 2 klor, vilket ger mig 3 tärningar. Vi slår båda med 2 handlingar, vilket innebär att effekten går in samtidigt. Ingen av oss har bonus för att träffa, eftersom den andra har närstridsvapen. Men slår vi tillräckligt bra så är det nog för att vi ska gå och dö båda 2. Sen skjuter vi härifrån dit. Ja, jag ger svar. Då är det 2 tärningar var, tror jag. Jag får dock cover. Miss. Får inte planen. Då kulsprutar vi. En tärning på varje. Börjar där. Den svarar man framme. Miss. Och den går fram och ställer sig. Linus svarar här med priority move, vilket man får göra. Och hade han då duckat undan och jag inte hade skjutit min prioritet, då hade jag missat mitt skott. Vi skjuter därifrån. Och den här figuren. 2 tärningar. 3. Och sen. Skjuter där. En tärning på liran som är närmast hitåt. Han prövar ett mord. 3. Gjorde han inte alls sänkt. Och mitt bekymmer är nu att jag måste ju också flytta upp för att försöka få den här matchbollen. Men jag har ju en runda till på mig. Så att jag kan i relativt lugn och ro skjuta på Linus för att se om jag kan reducera honom lite till.
Det har ju gått bättre för dig än det har gjort Lite för mig med att dubbelt. reducera. Lite dubbelt dit. Ja. Han svarar med att skjuta det. Ja. 2 tärningar. 2 träffar och död. Det är först när jag kommer fram till coverage när jag får +2 i defense. Då har jag en figur kvar. Linus har 2. Och jag vågar då inte chansa. Han sparar den till Linus tur och bjuder in till... Han kan kliva närmare om han vill. Mm. Titta då. Då är det jag. Får jag. Skulle du säga att jag ser igenom till honom i första Ja, visst. Det där ser jag som punktskydd. Ja. Då måste jag gå hitåt. Ja. Där. Eld på honom. 1 och 5. Där behövde jag ju slå en 6 då, i och med att han har det som ett tungt skydd eller ett ordentligt skydd. Och då kan jag faktiskt våga mig på att gå framåt och skjuta. Skulle du säga att när jag står här är han i skydd? Ja, det skulle jag vilja hävda. Mm. Hur nära är din närmaste? 6 tum ungefär. Min närmaste är 6,5. Din är 6 tum, så att jag måste närma mig. Du vill säkert ha 12 tum ner dit då. Mm. Du slipper 2 tärningar. Här lite. Så, och så eld på den. Ja, och då skjuter vi samtidigt. Men bara med varsin tärning. 3. Och sänkt. Och inte sänkt. Och där vann Karl matchen. Vi kan se att i slutändan så hamnar det på 1 tärningsslag. Men att bra manövrerande gör ju alltså att det tärningsslaget, att jag har större chans på det tärningsslaget än Linus har i slutet. Hade jag missat så hade inte jag haft figuren nog att vara närmast. Linus hade fått en poäng till och nästa runda hade varit avgörande. Nu så har jag sista kvar här. Jag tar sista poängen och matchen är klar. Och så ser man att den som skrivit reglerna vinner spelet. Det är inte alltid den som har skrivit reglerna som är bäst på att spela spelet, det ska gudarna veta. Inom spelforskningen så brukar vi säga att those that can, they do. Those that can't, they teach. And those that can't even teach, they do research. Och så är det väl tyvärr i mitt fall. Jag är långt ifrån en expert på mitt eget spel. Och det är alltid väldigt roligt att se. Det vi har sett nu är alltså en 50-poängs match. Alla figurer här är värda 5 poäng förutom lätta kulsprutorna som är värda 10. Och det här går ju sen då att öka på med rustningar, andra typer av vapen, rökgranater, spränggranater, färdigheter, bilar, flygplan, vad man än känner för. Monster. Men i just det här, det enklaste, så har vi haft en relativt spännande och taktiskt intressant match på mindre än 30 minuter.